Jo, det är det fan nästan. 4, 5. 6 000. Efter den handen kan han vara. Ja, det är mycket som skiljer oss. 4 000 till. Du är inte med... Slå som Ja, ja, det är bra. Det är klockrent. Vad säger du dig? Du var inte med? Oj. Jävlar. Fan, det är inte min kväll. Om det säger så. Det är 3 spad. Vad hade du? Okej. Det är jag som... 6,50. Men du kan... Det är jag som är Det var regisserad. Du kan ta tillbaka dina 6. Du kunde slå ut 2. Ingen jävla sexa nu. Nej, och inte 2, 3 spad. Nej. Ja, det Dan var ju fint. 3, 4... den Jon är inte bra för honom. Ja, det är rätt kört. Ja, det kan ju komma steg och sånt också. Nej, kört. Tack. Gode gud. Bästa gode man. Oj, ja, då är jag med. Nu vinner jag det här. Ja, jag kör det. Yeah! Välkommen tillbaka. Tack. Så.